För då kanske, eller ja, du får titta här och så får vi höra vad du tycker när du ser. Jag tycker han fortfarande spelar på boll, men sen så är han uppe med sulan. Jag vet inte om det är det domaren tar på, men jag tycker ändå han går på boll och jag tycker det känns ganska hårt med rött kort, men sen så är satsningen, den är tuff. Men du har det själv, så du såg situationen där? Ja. Och tyckte han gick på bollen? Jag tyckte han spelade på bollen. Det är skillnad på att spela på bollen. Att han försökte ta bollen. Ja, precis. Ja, och förstår. Det är fruktansvärt dålig markering. Det är så dåligt så att jag... Jobbigt. Ja, så dåligt är det. Och sen då när man tappar markering, fan, gå ut och vrid om din match så att du blir bättre. Inte bli att du, jag tappar markering och säger så jäkla... Jag tycker så synd om mig själv och så blir bara sämre och sämre och sämre och så försiktig och så får jag en smäll och så aj, nu fick jag ont också. Ursäkta, men det är liksom, det går inte. Vilket lag vi är och att alla har lagt ner det jobbet som krävs för varandra. Vad betyder det för dig personligen då? Ja, det betyder enormt mycket. Jag kan fan inte ha den här på mig, det går inte. Nej, du får ta av den. En sån här dag får du göra precis vad du vill. Vad är det som går fel? Jag vet inte, det är svårt att svara på nu. Derbyförlust och inte vidare i kuppen. Känslomässigt sammanfatta, vad tänker du? Nej, vad tror du själv? Liksom? Det är inte... Det är klart det inte känns bra. Nej. Janne Andersson, Janne, du var fram ute på planen direkt efter och pratade. Vad uttryckte du där? Inget speciellt. Vi är ju här för att spela fotboll, inte för att titta på när AIK ligger eller när de håller bollen i ringkast. Och då tycker jag man ska staffa som lag, alltså att vi ska få mer speltid. Men... 9 poäng på 9 matcher, så ser jag att facit ut. Varför har det inte gått bättre? I allsvenskan. 9 poäng på 9 matcher, så ser jag att facit ut. Varför har det inte gått bättre? 9 poäng på 9 matcher? Ursäkta? Under hösten också såklart. Ja, det var länge sedan. Ja, det har jag inte ens funderat över. Det var länge sedan. I höstas var länge sedan nu. Nu har vi spelat en match och då tog vi i och för sig en poäng. Så det med snittet där är rätt. Okej, tack så hemskt mycket. Tack. Det här är vi i andra halvlek. Det vi visar. Fucking moral. Just det, underläge. Vi är Sveriges bästa lag. Just och till alla experter. Just det, underläge 2-0. Och ni vi kan... är bäst. Ja, visst. Men vad är det som gör att ni vänder? Bäst för att vi är det bästa laget och bäst på allting. Det är någon enkel förklaring till det som händer här i första 45, Nordin? Ja, att vi slarvar för mycket. Vi gör bort varje mål. Så det är inte mer än så. Vi är pissdåliga allihop. Nej, alltså om man tänker efter, det är Norrköping, det är borta. Man ska vara nöjd, men när man kollar i spelet hur många chanser vi får och det gäller bara att sätta dem och då vinner vi denna matchen. Och då frågan till dig Sebastian Andersson. Godos var inte nöjd med en poäng för Östersund. Hur nöjd är du med en poäng för Norrköping? Nej, vi är bättre laget definitivt. Vi ska vinna detta. Så är det bra. Att han säger det är ett skämt. Kenny Pavey, beskriv dina känslor för oss just nu. Fan, jag missade inläget. Är det dina känslor? Ja, det var. Ja, fy fan. Vad kan man säga? Det... Så som det är just nu så är säkert jag den sämsta på plan och då är det jag som får springa mest. Du låter förbannad. Vad har du att säga då till alla de som tittar och kanske till den nya förbundskapten? Till de som nyss tittat, det är vi AIK. Vi ska ta över hela Sverige. Och till landslagstränaren. Jag är den nya Zlatan. Jag skojar. Ska vi ändå titta på ditt mål och du får ge oss din syn på det. Det var ju snyggt i alla fall. Vad är det som händer, Robin? Kan inte berätta vad du ser där nere? Vem är det som lever om så där? Nej, jag vill inte säga något om det. Okej. Ja, det blev en konstig intervju där, Robin. Tack. Vi tackar för idag. Hur uppfattar du hela situationen från din position på plan? Nej, de blir nog trötta på den ramsan där. Vilken då? Ja, det hade jag blivit. Jag blev rätt trött på den också. Jag tror de sköljde 10 minuter. Till slut så tappade den. Liksom.
Alltså fansen är, jag menar, det är inte lätt att vara Djurgårdsfans. Alltså det är inte lätt att vara Djurgårdsfans. Alltså. Vi gör en ganska bra match där tycker jag. Vi springer tjena grabbar och tjejer. Här är det fullt ös. Världsklass. Ja, ni börjar få grepp på ja, grejerna. Vad är det, vad är det ni gör bättre? Kan vi inte kolla på de här istället? Det är faktiskt mycket roligare. Ja, härliga bilder. Jag har stått så här så många gånger. Ja, men du får prata lite, Rickard. Ska jag prata lite? Ja, okej. Han tror jag blir bra, faktiskt. Ja.